Jeg er 15 år gammel, en venn av meg fylte 50 år. Den gangen synes jeg at det var jævlig gammelt, og mannen trengte trøst. Det har jeg forandret mening om. For lenge siden. Sammen etter trøstensang. Ingenting skjer som ikke har skjedd 10.000 ganger før. For menneske som menneske drifter og drømmer, savn og begjær. Vi føles, vi lever, vi dør. Eller tre, så rystet han sorgen av. Vårt livsløp ukjent, men målet bestemt. Fra fødselen styrer vi alle som kjent. Vår skute mot vår håp. Varsågod Kristine. Thank you.
har jag på bussen som går till Copacabana. Jag var med att jag har duschat, luktar gott från hela kroppen. Och så börjar jag på, för jag tål att bytas på och dansa. Vill du lära dig min samba under månen på stranden? Jag kan vissla melodien med på stängs och slå jag tanken. Om du har lust att älska, har vi hamnat på ett ställe. Det betyder jag visst, en hotell finns av väldigt trist. Och dansa samba med mig. Som lyckas heta stränder när de fattiga i Rio. Och över alla andra högsta berg bor han på. I den svarta solens, och det finns sol som inte känns. Och dansas Lars-Martin Myhre, Dekadansorkestern, Peri Sunde!
Hall. Och det finns som sagt lite som vi lider här ute i sidan. Vi ska ha det.